I den här videon visar jag dig varför du definitivt bör sprida detta vita pulver på din matta och vilka fördelar det har. Du känner säkert också till det här problemet. Du har en matta som inte längre luktar så gott eller kanske till och med luktar ganska illa. Och det finns ett huskurmedel som fungerar riktigt bra. Och det är bakpulver. Vi använder bakpulver från vår egen butik. Du hittar länken nedan i videobeskrivningen. Men varför fungerar bakpulver mot illaluktande mattor? Bakpulver binder luktämnen och kan därför se till att mattan inte längre luktar illa. Jag ska nu visa dig exakt hur du gör det. Jag har använt en sådan spridare, men du kan också göra det med en sil eller helt enkelt med en sked. Och nu ska du sprida en bra mängd bakpulver på mattan. Om hela mattan stinker så är det förstås hela mattan som ska rengöras. Om det bara är en fläck eller ett litet område, kör du bara det området. Strö över allting med bakpulver, som du kan se här. Därefter måste du vänta. Tack vare sina luktbindande egenskaper ser bakpulver till att de dåliga lukterna dras ut ur mattan under denna tid och absorberas av bakpulvret. Det betyder att allt vi behöver göra när tiden är ute är att ta bort bakpulvret från mattan igen. Jag brukar vänta här i 6 timmar och börjar sedan ta bort bakpulvret igen. Du tar bara en dammsugare och dammsuger mattan ordentligt. Detta tar bort alla rester och dåliga lukter från mattan. Jag kommer nu att länka dig till en annan video där jag visar varför du bör sätta eld på ett visst blad i ditt hem. Se till att titta på den videon också. Jag skulle bli väldigt glad över en tumme upp och en prenumeration.